Ah, kom till mig, Tim. Ja, jag ska bara döda. Ja, komma. Oh, jävlar! Kom till vänster, Tim. Vänster? Ja, vänster då. Ser inte en. Prickade han eller var det jag? Du prickar nu, Anton. What the fuck? Ja, du träffar han. Jävlar, hur fan träffar du han? Det var han. Han sköt han igenom de stängslet. Helvete, jävlar. Ja, var det... Här är en portal här. Ja, nu är vi laddat. Här är byxor. Jag har inte fått det. Där kommer de. Oh, fuck. Oh, nej. Oh, stäng dem. Stäng dem. Nej, vad stäng dem? Stäng dem. Oh my god! Oh my god! Och de sticker ner.